Tjena allihopa, David Gamer här. Och idag tänkte jag köra lite Case Clicker. Det är gratis, du kan ladda ner från App Store eller Google Play. Eller Google Store kanske heter. Det är som Cookie Clicker om du vet vad det är. Du klickar på cases, nu har jag den. Så får du en case helt enkelt. Vänta, jag ska bara se vilken jag får. En breakout, okej. Du kan egentligen klicka här. Så fylls den där grejen upp här. Och sen klickar jag get random case och såg ni vad som hände. Du kan också spamma pengar så här. Så får du pengar helt enkelt. Kanske ni kommer höra när jag spammar grejer. Men jag ska försöka att klippa bort när jag fixar pengar och grejer. Laddar musen också. Så. Jag har en breakout case. Ta och se det än så länge. Här är lite olika grejer. Shop, du kan köpa olika grejer. Upgrades, du kan köpa olika grejer. Ja, helt enkelt. Här har ni vad jag, mina grejer. Jag har fått mycket med mig. Jag har sålt allting bara så det ska se mäktigare ut. Så börjar med Vulcan. Factory New. Sen en Bandit Rust Coat. Jag vet inte vad det är. Battle Scar. Sen Butterfly Knife, Case Harden, min första kniv faktiskt. Butterfly Knife 4, City Pat, Flip Knife Rust Coat, Gut Knife Slaughter, Huntsman Knife Fade och en Karambit Fade. Karambit fick jag faktiskt idag. Den är minimal wear fast den ser typ fett ful ut. Så helt enkelt, jag tänkte göra en case opening. Så vi tar och köper lite cases. Kanske Phoenix cases för de har ofta tur med. 25 stycken, 30 stycken tar vi. Och sen tar vi helt enkelt och öppnar dem. Jag förväntar mig i alla fall att jag får minst en kniv i det här. Brukar jag... fan, det var kniven. Ja, och det var Asimovan. Bakom USB-kartan. Nej, men jag hoppas på minst en kniv. Det skulle jag bli glad över. Jag vet inte om jag kommer snacka så mycket om det här eller spela mest in. Det finns inte mycket att snacka om, förutom det jag får och vi åker förbi kanske. Där var kniven igen. Oh my god. MacT, hjälp mig. Det finns någonting man kan köpa som upgrade med Gaben's Blessing. Jag vet inte ens vad den är bra för, men jag köpte den bara. Kan man få bara butterfly i de här? Det är som här. Nej, det kan du kan få. Är du seriös? Är du seriös? Nej, för fan vad nära det var. Shit. Är du seriös? Såg ni det där alltså? Fy fan. Där var kniven igen. Alltså om jag inte får en kniv tänker jag köpa fler cases. Tills jag får en kniv. Tills jag får slut på pengar. Tänker jag på en serie på det här för det här är ett jävligt roligt spel. Där jag åkte kniven. Fan. Vad nära vi är. Kom igen. Negative terrain. Roligt. Kniv AVP Asimov. Okej. Okay. Star Trek i alla fall. Bättre än ingenting, men jag ska ändå sälja den. Eller trade up contract, det får vi se.
har jag 12 kvar. Men om det är så ska jag köpa fler. Jag vill fan få en jävla kniv. I alla fall, jag köper 25 stycken till. I så fall. Eller 30 stycken till, kanske. Det var. Det är röd i alla fall. SMA. Vad fan? Nu är bra det här. Om ni vill jag ska prata engelska i de här videorna så är det bara att säga till så kan jag försöka göra det. Kanske ska ta det på engelska också. If you want me to speak English in these videos, just write a comment below and I will do that. Even if my English not so good. Det var något personal. Jag får inte ens en red line, oh my god. Knif. Please. Nej. Negativ. GGVP, jag får ingenting. Yes, en kniv! Typ den sämsta som finns, men... En kniv, ja! Woho! 71 euro, jag tror det är den billigaste, nej, näst billigaste kniv jag har. But it is a knife på näst sista casen. Och det var den sista. Ja, då fick vi en kniv till slut. Då skiter vi en till opening. Eller då skiter vi 30 till cases. Jag ska kolla på den snart. Fan. Stick. Jag ska bara ta bort den där fula skinsen. Tog jag bort en kniv nu? Nej, vilken tur. Bayonet Boreal Forest, 71 euro, nej, dollars, and 18 cents. Well worn, ser mer mover ut, skulle jag säga. Eller fint, alltså. Så, tack för att ni kollade på den första openingen, och jag ska nog göra fler openings. Jag kommer göra fler openings. Så, ja. Vi ses nästa video. Hej då!